62-68. Så ni ser här nu då. Ni har den här. Som funktionen, den underhållsfunktion. Ska lösa några uppgifter där. Lös ekvationen x upphöjt till 2. Så det är med 9 är lika med 0 grafisk. Det betyder att y är lika med 0. Så det finns två punkter där. Där är en och där är en. Så ni ser där så har vi 2. Så x sub 1 är lika med negativ 3. Och x sub 2 är lika med 3. 3 där och negativ 3 där. B. Löst ekvationen x upphöjt till 2. Algebraiskt den här gången är lika med 0. Och där är vi båda led med 9. Så där har vi x upphöjt till 2 är lika med 9. Tar vi rutan ur. Ekvationens lösning är det. Så har vi x är lika med positiv negativ 3. Som vi fick här i A. Då är det så. Okej. C. Lös ekvationen. Eller olikheten. X upphöjt till 2 subtraherar med 9. Är mindre än 0. Då pratar vi om det här området. Pratar vi här området. Vi pratar all den här linjen. Den här. Så. Pratar vi om den där. Som jag har målat nu då. Då betyder att det är. Y är mindre än 0. Betyder det. Då måste vi ha x som är större än negativ 2. Men mindre är inte 2. 3 den här gången. Negativ 3. Och mindre än 3. Så mellan negativ 3 och 3. Som är x där.